this so what have you just unplugged? So this was number three. Which was three, four, actually five. So we basically get some three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. That shit's real, man. I'm like Sutter King. Not in my name, it's Hunt Sutter, man. It's a butt in the brain. I love it, your day. Train with the stutter in the rain. So fly, couldn't roll in October by leaving the rain. Still feed up accidents like Rumley's season. No appeal. One of many reasons I can only cope with hope pills. Well, dipped in well. Drift in single cell. Yeah, my mind's bomb. I take that. I'll suggest bigger personality in this year. Like to say, still I've got to say it's like even black. Shit's tight like a straight man's daughter. It's only women who can fuck with me. The voice string of that cold. Put your hands up like you got it up in the air. Come on. Put your hands up like you got it up in the air. Vi matas med reklam som våra barn matas med tron om att världen är bra. Lita på vad som sades under uppväxten för resten. Vad tror ni händer när hela släktet sen 60 år tillbaks går igenom hjärtfettet? In i rop på ett spår som en rond jag fäller en tår. Finner inspiration när jag ser hur planen är uppe. Den systematiska övertaget är så bra på ribbyn. Det finns en enkel förklaring till hur bankerna lyckas närma sitt slut. Giltiga mål, de är flitiga, giriga, vidriga. Gör att för att vinna och bestå som en handfull få. Så styr oss åt att bli förblindade. Annars blir vi befriade från plikten. Våras är alltid vårt system. Ett nätverk som är till hemlighet. Planera nästa steg i vår ekonomi. Finns en sköp där från växtbanken glida förbi. Där presidenter och vem med intresse av en annan världspolitik. Se vad de har sagt. Yeah, yeah, yeah.